diskriminering, elevinflytande och arbetsmiljö. I skolan finns inte alltid rätt verktyg för att ta tag i dessa utmaningar eller tillfällen att diskutera dem. Därför skapade vi Demokratiforum. Detta projekt från Elevernas Riksförbund möter era behov. Så här fungerar det. Eleverna besvarar en enkät om deras utmaningar. Detta för att kunna lyfta elevernas röster. I nästa steg använder vi svaren och bygger en workshop som genomförs på skolan. I det sista steget utformar vi övningar som ni jobbar vidare med på egen hand. Ni bokar enkelt ert demokratiforum på vår hemsida elevernasriksförbund.se/demokratiforum. Där kan ni läsa mer om projektet och kontakta oss.